Det står här nere. Jag jämför. Hur mycket klockan i på din dator? Står det där? Och ja, jag har fel tyvärr. Min klocka går inte liksom. Kan vi börja? Shit. Hello friends. Hasagi! Move like they hurt. Is that a rocket in your pocket? Jag kommer ge mig ett bit. Passa! Kappa på mitt. Yeah boy, I'm here. And we... Ja, men du är jättebra på så här freestyle rappar. Jävla knock. Det är annorlunda hela tiden. Yeah boy, I'm here. Ja, men du ska ta klös. Nowhere to be seen. TBS. Vad med är det? Vad tar du? Jag ska ulta. På stunden. Åh, varsågod mannen! Oh, det där var snyggt. Varsågod. Det är en pinkord där. Mäh. Oh my god, John. Easy. Abbe, ult. Nej. Abbe, ult. Abbe, du är det fan. Du är död. Ta henne. Hohohoho! Just några tankar. Åh, Jakob, vilken babe alltså! Nej. Det är inte ofta man hör det, Jonte, alltså. Jag har Jonte, älsk. Det är riktigt många som har sagt det. Jag kommer! Åh, vad snyggt! Topp, Jakob. Kom hit. Okej, jag skjuter ut min topp. Drake. Åh, Lindo, nej! Easy kill. Jävla kulor också. Jag är här, jag finns. Jag finns, du kan inte ta den. Nice. Ta Drake. Jag blindade också. Åh nej! Det är så teama äcklig. Vad fan? Nej, men det var inte teama, det var Rengar. Jaha. Var kom han nu? Rengar äcklig. Ska vi hitta honom med förresten? Teama är disgusting. Lätt, oj, svensk. Fuck, är det poison, poison. Jag hade ingen heal, Jakob. Jag hade heal om 20 sekunder. Fuck. Varsågod, Jakob. Hopp. Överlev, Jakob? Ja, tack vare mig. Jakob, vad gör du? Ja, nu dör jag istället, ja. Gå på Olvet, ta han! Destroy. Hey, destroy. Olvet, nej. Vadå destroy, Abbe? Varför? Vad gör du för något? Destroy! Olvet, destroy! Varför, Olvet? Jag vet inte. Abbe såhär, jag såg svart. Abbe bara destroy och jag bara okej och så. Varför svart? Såg jag ingenting. Ja, men jag såg mitt. Och så det bara här, ult. Abbe? Ja. Är du redo med ult? Ja, jag är redo. Gubbar, det är fyra pers där. Oj. Jag killar topplane. Som Olof skulle säga. Mm-hmm. Jag killar inte topplane, han tar tornet. Trippel! Trippel! Kvadra heter det. Stil! Nej. Ge mig väntan. Åh nej, man ska. Jag kommer. Alltså, jag kör dig dit. Kör mig dit, Jakob. Fort. Jag kommer dö. Jag rader. Jag vill ha en penta, jag har inte fått penta. Du kommer inte få penta. You never know. Stile. Jag ska snälla. Oh, nej! Just det! Jag tackar min brevbärare igen för han gav mig brev. Han gav mig brev. Jag kan inte styra honom, men han bara står där.
fucking... Bitch. Okej, ställ dig, ställ dig, ställ dig. Nå inte fram. Men vem fan, vem gjorde så här? Nå inte. Kan vet jag. Kan noll eller? Jag säger. Nej. Man hittar, kolla. Bam. Jag inte. Ah, nej. Nej, död. Kuka, kuka. Nej. Ja, jag stämmer. Han inte. Min. Ja, mot man han. Ja, du vet. Abbe, please. Ja. Abbe. Det tar inte min såna. Abbe där. Oh! Jag får kills! Fuck, jag tror jag skulle kill him. Ajajaj, jag bevisar. Nej, fan fel oss! Nej, Lindahl! Jag har. Nej! Rädda livet på dig! Oj. Lifestealen. Det var min heal, bitch! Tack Jonte. Varsågod. Pushing patrullen. Ah! Oh my god. Åh, nej men inte till. Alltså, ge dig Grängar. Han har ju för fan ingen liv. Nej, Grängar. Nej, Jakob. Jag behöver inte hjälp. Jag måste hylla lite. Min kör Jorik igen. Okej, Dante var minne. Oj. Nej, man kan inte alltid förlora heller. Jo, det kan man. Ja, uppenbarligen kan man inte, men... Jag kör inte bara Jag kör inte Jorik längre. Nu kör du, hörni, jag köper Bard. Va? Va? Nu har de ändrat det så man inte kan köpa Bard-skinnet för IP längre. Ha, nej. Det var ju igår funkade det ju. Åh, skjut mig.